Då så ska det handla om inflationen som fortsätter att öka kraftigt och den är nu den högsta på 30 år. Och så här ser det ut vitt på svart. Under många år så höll sig då inflationen runt målet på 2%, under eller runt 2%. Men sen förra sommaren så har den då skjutit i höjden. Och jämfört med för ett år sedan så har konsumentpriserna ökat med 6,4%. Det här innebär att de allra flesta har blivit betydligt fattigare eftersom pengarna inte längre räcker till lika mycket. Och det här läget är både komplicerat och allvarligt. För att tvinga ner inflationen så kan Riksbanken nu fortsätta höja räntan. Men då så riskerar också arbetslösheten att öka. Det är kaffe till exempel och smör. Ost, alla de där basvarorna har ju ökat väldigt mycket. Även frukt och grönt som man behöver så att säga. Ny statistik från SCB visar att den svenska inflationen fortsätter att vara hög. Och bland annat matpriserna har stigit väldigt kraftigt. Kaffe, ja det har inte varit så här dyrt någonsin i SCBs mätningar. Så kaffe kommer jag, då kan man börja frysa in det i sånt fall. Kanske. Och dricka iskaffe. Det som blir över alltså. Ja, kaffe är 29% dyrare idag än för ett år sedan. Och det är bara en av många varor som har blivit dyrare. Under april ökade priserna som mest på flyg utomlands, böcker och vitkål. Bland de varor som har stigit mest i pris de senaste 12 månaderna finns dieselolja, tomater och hotellrum på helger. Är det någonting du har märkt av i din vardag? Ja, det har jag väl gjort. Men jag vet inte något konkret. Sådär. Det är väl tomaterna som alla pratar om. Och kaffe. Nej, det kan jag inte komma på. Fisk kanske. I och för sig, jag som köper färsk fisk kanske märker att den kanske är lite dyrare. Och här i studion så finns nu Claes Eklund som är ekonom med en lång karriär bakom dig inom både förvaltning och näringsliv. Och idag så finns du på advokatbyrån Mannheimer Swartling. Du har ju skrivit då böcker om ekonomi, du har ägnat timmar åt det här med inflation. Och om man då tittar på den där ökningen som vi ser där, vilken är din reaktion när du ser det? Jag tycker faktiskt att det är skrämmande. Priserna stiger fortare och fortare, månad för månad, långt snabbare än vad någon hade spått. Och som du sa, det är 30, över 30 år sedan det var på den här nivån. Det betyder att en hel generation svenskar som aldrig har upplevt det vi nu kommer att uppleva, vilket blir ganska svettigt. Och det där svettiga då, som du pratar om, vad är det du är orolig för? Alltså, inflation brukar leda till att reallönerna, alltså våra inkomster, värdet av det vi tjänar, krymper därför att priserna springer snabbare än lönerna. När vi hade hög inflation senast under en längre period, 70-80-talet, då var reallönutvecklingen väldigt svag jämfört med den period som vi har haft de senaste 20 åren med låg inflation. Och risken finns att om inflationen biter sig fast så faller det välståndet i Sverige. Det är bara en sak. Det finns andra problem också. Och det klassiska receptet då på att försöka göra någonting åt det här, det är då att Riksbanken höjer reporäntan, då så ska ju då ränta, då ska också inflationen så småningom falla. Om man börjar med den här ekvationen, varför ska inflationen sjunka när Riksbanken höjer reporäntan? När räntan stiger så svalkas ekonomin av. Det ser vi på många olika sätt. Det blir dyrare att låna. Bolånen blir dyrare. Det där kan också leda till att bopriser, börser faller, så tillgångspriserna faller. Det blir dyrare att investera för företagen. Och när hushållen får mindre pengar att röra sig med på grund av räntehöjningarna så ja, då kan de ju inte köpa lika mycket. Konsumtionen trycks tillbaka och allt det här svalkar av ekonomin och då faller inflationen tillbaka. Men det sker ju inte utan kostnad. Alltså kostnaden är ju att hushållen får mindre pengar att röra sig med för att vi ska kunna stampa ut inflationen. Och det som du ser nu då, det är det som du beskriver som ett helt nytt läge. Vad innebär det där nya läget? Ja, det är ett nytt läge på många olika sätt. Den här väldigt långa perioden med nollinflation mer eller mindre är nu kanske över. Den väldigt långa perioden med fallande räntor där vi har vant oss vid till exempel att huspriser bara stiger och stiger, den kanske också är över. Och samtidigt runt omkring oss har vi en massa problem som vi har pratat om förut i de här inslagen med krig, med transporter som inte fungerar, med konstgödsel och spannmål och olja och gas som stiger utifrån och som pressar upp inflationen ännu mer och som är väldigt svåra att
råda bot på med den här typen av räntehöjningar som Riksbanken nu förbereder. Så att vi kläms från olika håll. Det låter ganska allvarligt. Jag tror att det blir en ganska obehaglig resa framöver. Och som jag antydde förut, det är en hel generation svenskar som inte har varit med om det här. Och jag tror också att kanske många har lidit av vanföreställningen att vi är lite osårbara. Om det kommer ett krig eller om det är en pandemi så ska väl regeringen och riksdagen kunna kompensera eller ersätta mig för det. Men alltså det svenska folkhushållet blir fattigare av hög inflation, räntehöjningar och ett krig i omvärlden tillsammans. Och om det är så då att Riksbanken fortsätter att höja reporäntan så finns ju också då den här korrelationen mellan räntan och arbetslösheten. Vilka risker finns om man då börjar kyla av snabbt och mycket? Den svenska arbetsmarknaden är tudelad kan vi säga. För den stora delen av de som jobbar så går det ganska bra. Det är en väldigt stor brist på arbetskraft i Sverige. Å andra sidan har vi också en grupp människor som är långtidsarbetslösa som inte kommer in. Och det finns ju en risk att när man kyler av ekonomin så är det inte bara så att man svalkar av den överhettade delen på arbetsmarknaden, vilket är ganska bra. Utan det kan bli ännu svårare för de som står utanför att komma in. Men det är inte någonting som Riksbanken kan göra särskilt mycket åt. Det måste regering och riksdag, arbetsmarknadspolitik, hantera och försöka få arbetsmarknaden att fungera bättre. Men de riskerar att hamna ännu längre ifrån arbetsmarknaden. Absolut. Helt enkelt. Tack så mycket Claes Eklund för att du kom hit och pratade om det här. Inflationen är alltså den högsta på 30 år. Jag är ledsen att jag inte hade något roligare budskap. Vi får se hur det går. Nicke. Mm. I kväll har det varit en stor polisinsats i Trollhättan där den dansk-svenske politikern Rasmus Paludan har hållit en manifestation. Tidigare under dagen så var han också i Frölunda och Borås, bland annat för att bränna koraner. Och på alla de här platserna så har det hållits protester och enligt polisen har totalt runt 15 personer omhändertagits. En person har gripits för försök till misshandel och det ska också ha förekommit ett fall av stenkastning. Och vi har med oss vår reporter Rebecca Adin nu. Hon är på plats i Trollhättan där manifestationen tog slut för lite över en timme sedan. Rebecca, hur var det i Trollhättan ikväll? Jo, men det har varit upprörd stämning här i Trollhättan. Det var ju ungefär 150-200 personer som kom hit för att se på då när Rasmus Paludan höll sin manifestation här i fallområdet i Trollhättan. Som var där och protesterade som du har pratat med. Vad sa de på frågan om varför de var där? Jo, men man vill ju visa då sitt missnöje till Paludans budskap och det han gör på platsen när han bland annat då bränner koranen. Att man tycker att det är viktigt att vara här och visa det missnöjet och stötta dem som drabbas. Men ikväll då, hur var det när det gäller våldsamheter och stenkastning och sånt? Nej, det har inte varit speciellt våldsamt och det är också en bild som jag har fått bekräftat av polisen att det har varit upprörd stämning, mycket känslor men lugnt. Mm. Tack för att du var med oss direkt från Trollhättan. Och då så ska vi till Staffanstorp i Skåne där kommunen vägrar att ta emot 4 kvotflyktingar som idag anlände till Sverige och som skulle ha placerats i kommunen. Av flyktingarna, en familj, kom med flyg till landet idag och har redan fått uppehållstillstånd. Med stöd av bosättningslagen så skulle de vidare till Staffanstorp. Men kommunen har alltså vägrat att ta emot dem. Migrationsverket avbröt därför den planerade anvisningen och familjen har anvisats till en annan kommun. Jag tycker det är beklagligt. Vi ska komma ihåg att bosättningslagen kom ju till på grund av att Sveriges kommuner solidariskt skulle ta ett ansvar för de människorna som beviljas uppehållstillstånd. Här har man från en kommunledningssida valt att själva bestämma huruvida man ska följa svensk lagstiftning eller inte. Och vi har sökt kommunstyrelsens ordförande i Staffanstorp, Christian Sonesson. Han har inte velat bli intervjuad av SVT men skriver på sin Facebook-sida att han tycker att lagen är orimlig. Då så ska vi till Nordkorea där man för första gången officiellt har bekräftat fall av covid-19 i landet. Och det ska handla om den smittsamma omikron-varianten. Men det är oklart hur många fall det rör sig om. Ledaren Kim Jong-un lovar nu att viruset ska besegras och har beordrat städer att stänga ner. Det betyder ju på att man har många fler fall än
det som deklareras offentligt. Det är väldigt skeptisk till att man skulle ha gått helt fri från covid under 2 år. Det är svårt att tänka mig. Så att sannolikt har det satt igång ordentligt nu i Nordkorea. Och det är nog väldigt många insjuknade och kanske många döda också. När Nordkoreas ledare Kim Jong-un utlyste en nationell nedstängning vid ett möte med landets mäktiga politbyrå var det första gången någonsin han bar munskydd offentligt. Nu varnar experter för att matkrisen i det slutna landet förvärras och för att smittspridningen blir explosiv. Nordkorea har ju ihärdigt tackat nej både till ska säga, alla typer av medicinska åtgärder inklusive vaccin från västvärlden i synnerhet. Och det är möjligt att det gäller även för vaccin från Kina. Jag tror säkert att det kommer bli